Poseidon, 7 HG SOS, 8 Fan Ron, 9 Tells Milli, 10 Sand och Rasmissil, 11 Killa Gunilla och 12 Starstruck. De kommer då här och har cirka 100 meter kvar till start. Lämna fältet i Svensk Ponytrav Derby 2023 för kategori B-pony. Här kommer mitt i banan nummer 5 Stenbydals Lilja och öppnar alla kvickast utifrån den nummer 8 Fan Ron som har kommit fram som andra häst. Liten markförlust var det för 6 Granus Poseidon inledningsvis. 5 Stenbydals Lilja leder loppet här genom den första svängen. Det handlar alltså om Svenskt Ponytrav Derby för kategori B-pony. Och 5 Stenbydals Lilja har en relativt klar ledning när vi kommer ur den första svängen. Följt av 8 Fan Ron. Sedan är nummer 1 Rihanna som finns som tredje, som fjärde 3 Lil Snelli. 5:e häst sedan 2 Tolängas Marcel. Sedan nummer 11, Killa Gunilla som går bra är framme som femma just nu där invändigt finns nummer 10 Sandåkras Missil. I andra spår 6 Granös Poseidon. Men där fram i täten så är det 5 Stenbydals Lilja som dundrar på i tät position skuggad utav nummer 8 Fan Ron som finns där bakom. Ett tiotal meter bakom. Sen har vi ytterligare ett 15-tal meter ner till tredje hästen nummer 1, Rihanna. Bakom sedan där i andra spåret 3, Lils Nelly som är först i andra spår. Gott galopp var det för nummer 11, Killa Gunilla. Bakom sedan där invändigt är det 2 Tolängas Marcel som finns i invändigt läge. Där bakom sedan 10 Sandåkers Missil. I andra spår 6 Granus Poseidon samtidigt som ledaren här Stenbydals Lilja är på, kommit upp till första 1000 metern alldeles strax. Stenbydals Lilja har strax bara slutvarvet kvar i Svenskt Ponytrav Derby 2023 för kategori B-pony. Varvet kvar till mål som andra häst sedan 8 Fan Ron alltjämt. Utspritt fältet. Rihanna finns som tredje. Ytterligare lucka ner sedan till 3 Lil Snelli som befinner sig först i andra spår innanför. Där finns 11 Killa Gunilla följt av 6 Granus Poseidon. Sedan är det 2 Tolängas Marcel, 4 Toro. Invändigt läge för 10 Sandåkras Missil. Så följer 9 Tells Milli, 7 HG SOS. Och avslutar nummer 12 Starstruck. Där har vi hela fältet ut på sista botten långsidan så är det nummer 5 Stenbydals Lilja. Allt jämt ett par längder före nummer 8 Fan Ron som försöker ta sig upp i ryggen. Han har dryga 600 meter kvar till mål. Ett Rihanna är fortsatt som tredje, som fjärde. Långt ner nummer 11 Killa Gunilla. Har utvändigt om sig 3 Lil Snelli. Vi ska in här i slutsvängen så är det nummer 5 Stenbydals Lilja som har lett varje meter. Har ett par längder allt jämt ner till 8 Fan Ron som finns där bakom hela tiden i rygg på ledande 5 Stenbydals Lilja som strax är mitt i slutsvängen. 8 Fan Ron gör så gott de kan och försöker komma närmare. Det kommer att handla om dessa två hästar ser ut som. Långt ner till tredje hästen nummer 1 Rihanna. Sedan är det 11 Killa Gunilla som finns som fjärde, som femte. Sedan 3 Lil Snelli medan vi svänger in mot upplopp. Och sedan nummer 8 Fan Ron som är ute i andra spår och försöker utmana 5 Stenbydals Lilja som kommer först in på upploppet i Svenskt Ponytrav Derby för kategori B-pony 5 Stenbydals Lilja har en relativt klar ledning och är på väg att utöka försprånget ner till 8 Fan Ron. 5 Stenbydals Lilja och 100 meter kvar till mål och kommer att vinna Svenskt Ponytrav Derby för kategori B-pony 5 Stenbydals Lilja.